I förrgår var jag filma och jag kom inte på en film här idag vad stället hette. Rönningeby heter det här i Täby. Det var i söndags jag filmade och idag är det tisdag 17 september 2024. Jag gick in här och tittade nu på mina filmer. Rönningeby var det jag filmade. Jag gjorde 9 filmer där i söndags, förrgår. Hej då. Och Rönninge, det står, betyder röja sen gammalt. En gammal by. Som jag fattar var det 2 gårdar där. Har varit. Som är ihop, om man säger. Och det är kvar fortfarande. På samma ställe. Fast det är förstås andra byggnader nu. Än vad det var då. Och jag vet inte riktigt hur länge sedan. Det kom folk lite stor där. Men det var väl länge sedan. 1000 år sedan kanske. Hej då.